Hörrni, jag Ken Ring som sitter här bredvid, han kommer snart att vara med. Kom hit, Ken. Välkommen. Tack, tack. Du har ju så himla många barn. Hur många är det nu? Det är fem barn. Fem barn. Fem barn. Alltså det här med ekonomi när man blir ung vuxen och flyttar hemifrån. Har dina barn koll på det? Alltså, jag tror inte de har koll på det, men jag tror att jag är lite mer pusha för att de inte ska flytta. Du vill hålla dem hemma hela tiden? Nej, men så lite. Jag tror att samhället är på väg åt en tid där man ska behöva spara upp pengar. Liksom. Du behöver ha cash i framtiden. När räntorna stiger så där, när den här drömmen som vi lever i nu försvinner, då kan det vara bra att stanna hemma som man är 24-25 istället och gå ut när man har ett bra jobb. Men då ska du försörja dem alltså? Ja, men alltså jag tror det är viktigt med pengar i framtiden. Att inte liksom ligga på bankers och avbetalningar och Klarna och allt vad det är. Men liksom. Försöker du lära ut det till dina barn att inte ta lån eller inte hamna i de där situationerna? Ja, jag försöker så gott det går, men det är inte enkelt alltså. För det här sen så tror jag också att mycket ansvar ligger i den här liksom lite materialistiska världen som man också har byggt upp. Barnen idag hamnar utanför om man inte har den nyaste telefonen. Mm. Man hamnar utanför om man inte bor på ett visst område. Och man liksom, och då... Men nu går de in i provrummet och fotar sig själva så det ser ut som de har de senaste grejerna. Så det gäller att skapa någon slags illusion. Då löser ju det allt, eller hur? Ja. Och det är ju hemskt, för då vågar man inte sen... De andra tror ju då att det är så här man lever. Mm. Det här att barn bor hemma väldigt länge, det är också vanligt. Ja. Ja. Och då lär man sig ännu kanske mindre om man inte då uppfostrar sina barn till det. Ja, det är ju svårt att få tag på en egen lägenhet om du inte köper och det är ju inte alla som kan det. Mm. Sen så tror jag väl också att informationen från bankerna måste bli mycket tydligare. Mm. Jag tog också lån för inte så länge sedan och de pratade bara om hur bra det var och liksom hur låg räntan är och den kommer vara så här, du kan låsa den i 3 år och sådär. Men det var ingen någonsin som nämnde vad som händer efter det. Liksom. Nej. Så här, ingen, nej. Det måste vara med. Och jag tycker det borde vara lite lag på det att bankerna ska liksom... Och det upplever ju många som man pratar med, att det är ju det bankerna lever på väldigt mycket. Mm. Att man ska låna ut pengar. Men det måste ju ni se, vad som händer om man inte förstår det här med räntor. Och... Ja, och därför är det så viktigt att man tar reda på det själv. Och det är det som är den svåra biten och det är det vi vill motivera med vårt material nu. Men jag tror det du säger, Ellen, det är väldigt vanligt att det verkar så jobbigt som man bara kör och hoppas att det håller. Ja. För det är läskigt också. Mm. Men det är också mycket mer så här att flytta hemifrån och bli vuxen. Och, det är liksom, jag har massa kompisar som inte har flyttat hemifrån. Och det är så himla svårt för mig att förklara för dem att så här, om vi ska gå ut tillsammans så måste jag tänka på att så jag kanske inte kan ta ett glas vin till för att det kostar pengar. Mm. Men för då blir de så, men vi tjänar lika mycket. Ja, men jag måste ju betala för min mat, måste betala hyra, måste betala allting. Och de är ju lika gamla som jag. Vi har samma liksom utbildning och allting. Men de bara fattar inte det. Mm. Vad gör du då? Vad jag gör? Tar du det där glaset till eller låter du bli? Jag gör nog det. För då blir du påverkad av det där trycket att man ska vara med. Mm. Det blir jag nog. Mm. Det är ju rätt hårt socialt tryck, verkar det som. Vi träffade en gymnasieklass som gick restaurang. Och där jobbade alla i princip extra och hade... mellan 3 och 5 000 i månaden som de använder till alltså ett nöjeskonto. Mm. Och där kan ju glappet bli jättestort när man flyttar hemifrån. Det är inte så många vuxna som har 5 000 i månaden och bara... Gå ut som, nej. Nej. Så det men var intressant. Du jobbar extra också. Blir det de pengarna du går ut för? Ja, absolut. Mm. Men sen så jag som sagt, eftersom jag är så rädd för pengar så spenderar jag väldigt lite pengar. Ja, du vet inte riktigt. Det är bättre att hålla inne med. Ja. Det är nog att jag har lite överdrivet konsekvenstänk. Mm. Så jag tänker alltid att det här kommer inte bli bra. Du tänker att det kommer gå till helvete. Ja, verkligen. Det är bra inställning till livet, tycker jag. Ja, men det är allmänt liksom. Så, ja. Men hur gamla är dina barn, de äldsta? Min dotter fyller faktiskt, hon fyller 17 precis. Och hon är väl på väg in i det där vuxenlivet. Men jag försöker trycka på det där. Utbilda er så mycket som möjligt. Mm. Vi går mot tider där man behöver ett bra jobb, man behöver en bra utbildning. Det här med att liksom, du vet, glida på andras vågor, så jag tror det är ganska översnart. Så jag försöker pusha på det och stanna hemma så länge ni kan. Det är lite katastroftänk också. Ja, men lite sådär. Mm. Stanna hemma så länge ni kan och skaffa en bra utbildning. Och när ni väl ska ut i vuxenvärlden, se till att ni har någonting att stå på. Liksom. För det har ju gått från att man sparade förr till det man köpte. Och nu var man nästan en idiot om man inte tog lån. Det har verkligen skett ett... skifte i tänket. Mm. Ja. Och det ser ju ni på Kronofogdemyndigheten. Absolut, det är en attitydförändring. Mm. Hörrni, tack alla för att ni kom.